Ja, detta är då Tretor Keyboard och Yamaha PSR60 då. Jag tror det var från någonstans runt 1984-1985 som detta keyboard kom. Ett bland de första keyboarden som jag tror att Yamaha kan ha gjort då. Så att det kan inte ha varit så särskilt många före denna. När denna kom, jag tror inte det. Så att, och ja, det är väldigt originellt det här keyboardet faktiskt. Jag är väldigt glad att jag... Du förstår, står väldigt i kontrast då till... Ja, man har Genos här då som kom då 1900... Nej, förlåt, vad säger jag? 2018. 2018 kom det där keyboardet ju. Så att det var 50 år när det kom då, så att som säger. Och detta kom då alltså 1985 ungefär omkring. Och då var jag väl 15 års åldern där kanske, 15, 16 där omkring där kanske, 16 kanske. Så att och det var ju... Och då var ju då Yamaha FS30-modellen hade kommit då, 83 där liksom, och före dess 1980 Yamaha D85, tremanualig och sådär, och så vidare, C605 1982 och sådär, elektron, så att, men det var ju då förstås väldigt intressant då när keyboard, jag kommer ihåg sådana här pytteliten keyboard som kom då med sina autopeg och grejer på då, så att en släkting har sånt där som jag reparerade en gång då, som det var glömda batterier då, det var det liksom, när det var glömda batterier där, så var det fullsmetat med sådana här batterisyra då, så gjorde det rent, det var sådana här vitt keyboard man kunde sätta i sina kort i då, och det var sådana här med trum och komp och grejer och autopeg och sådär, så att fast det är mycket mindre storleken då, men det var väldigt, väldigt coolt keyboard faktiskt då, så jag rengjorde det helt och hållet inuti och sådär, så fick jag igång det igen då, så att det funkar normalt. Och så att, men det, detta är lite större storleken då, så här, för då är det 4 oktaver, lite mer större tangenter då. Så att Yamaha Genus då har ju 76 tangenter, annars så har Yamaha PSR 1100 som är ute i hallen då till exempel, och den har ju 61 tangenter, 5 oktaver då, så att en oktav blir då så C till C så här då, det är en oktav där. Och sen sen CC 2, 3 och 4 sådär. Så att jag ska hinna ta lite på detta keyboard nu innan klockan blir 10, så att det är lite dammigt. Men det gör ingenting. Det blir lite dammigt med tiden sådär. Så att jag ska ta rigga upp teleluren härifrån lite, och ska släcka ner lite grann så att det blir lite mysbelysning tänkte jag då, så att det får bli lite lampor och grejer här då tänkte jag. Då ska vi se vad vi får till, så att mycket nöje nu då, så att ja, då ska vi se hur det har lyckats nu då, ställa in det här keyboardet här. Så att testa den upp sen då. Så att nu får ni med nästa klipp som jag tar nu, så kommer jag lägga på rymdklangen. Så jag fick höra lite hur det låter när man kör det i rummet så här nu då. Så att det låter... men jag slänger på lite rymdklang då, så då blir det så här. Experimentet tycker jag ofta nu då, så ska testa lite pipeorgan här, får se hur det låter nu då, så kör vi så här nu då. Nu ska vi se, jag sträcker bort den där. Vi kör med rymdklangen här nu då, så testar vi så här hur det låter när man kör pipeorgan hela på detta nu då. Fint också då. Jag ser inte vad man gör, ursäkta mig. Förlåt. Fan, så stänger jag den där funktionen. Nej, vad nu då? Start och stopp. Vad fasen, nu kunde jag starta på en gång? Jag vill inte ha en trumma nu. Vad fasen, starta en gång den här transpåse? Asch. Stopp där då. Nu, alltså. Det är mycket med det tekniska. Nu ska vi se om jag kan få lite pip och gillen då. Okej då. Thank you.
faktiskt ett väldigt fint ljud det där faktiskt. Sen finns det också då andra ljud som är det närmaste strings då, som det heter då. Det här är det bästa stringsljudet som man kunde komma fram till just då, eller som gick att göra på den här tiden då, på de här keyboarden. Så, att, så här låter då stråkorkester. Det är faktiskt väldigt, väldigt speciellt ljud det här. Så det vi ska se då, det blir så här då. Sen ska vi se, det ska finnas pianoljud har vi där. Om vi tycker så där ska vi se så. Det där har vi pianoljud. Det är väldigt intressant att höra liksom, hur det var på den här tiden då. Liksom. Väldigt härligt, jag ska göra så här stället. Sen det blir lätt att köra så här så. Sen har vi då, ska vi se, bassljud, bass 2, bass 1, bass 2. Det är sån här chambel bassljud där, ska vi se. Blåsorkesterljud och olika sådana där. Speciellt ju den här keyboarden, så jag gillar den här väldigt skarpt. Och så den har till exempel då chime, brassen chimes, alltså ett speciellt ju där då, det blir lite klockeffekter då. Här kan man lägga på lite sustain tycker jag då, på det här då. Jag ska se om det funkar bra här också. Där, det blir väldigt vackert. Alltså, det är jättekul och den har vi vibrafon här till exempel då på den där då. Nu låter jag lite suga till lite swingkomp här då. Nu kör vi disco här i början då. Ska se, där har vi swingen där då, ska vi se. Kör.
Så där får vi få lite symbolen med här kanske då. Oj, nu ska jag se. Det där ser vi finger och kör och memory så här då, ska vi se. Och stopp, start här, ska vi se där. Det är precis samma ljus som är för 30 som jag. Det är alltså symbolen där då. Vi ska gå in på lite slow kanske på då. Vi kan ta där ser vi då. Så vi tar ett annat ljud. Vi kan ta den där Hawaiian gitarr. För hör du det då? Där då. Ska vi köra så här då. Får lov att hitta på lite egna grejer nu då, för att om jag kör liksom andras musik så får sen upphovsrättsanspråk på min YouTube då. Jag vet inte hur de andra betett sig som har kört med Zeppelinna Love Theme på Flashdance och Okosgren 4 med Jean-Michel Lärre då på två andra videor som jag hört som kör exakta kopior på kompen och de betalar in och textar för att få köra dem då. Jag vet faktiskt inte, jag skulle ta reda på det då, så att, men därför så hittar jag och fantiserar på ganska mycket nu då för att det ska bli någonting då, så att skulle jag veta om att det här keyboardet fanns 1986 då, ser vi då. Nu vet jag inte vad det kan ha kostat just då, för det var ju något begagnat kanske då. Något år kanske var ett jag eller två, jag vet inte exakt. Det var då jag köpte Yamaha PC 1610 då, för vad var det, 570 spänn då på Tempo Post i Halmstad. Och sen fick jag Casio VL1 ton då, vänsterhandens eller högerhandens keyboard som spelade med en tons polyfoni då. Och Yamaha då med 4 tons polyfoni då. Så att det här keyboardet är ju mer avancerat då på något vis, då när det är kompdelen då liksom. Och sen då hur stora delar av ljudet då, förutom att programmeringsgrejen då i Casio VL-ton 1 då, det var väldigt kul där faktiskt, att man kunde hitta på ganska mycket saker då. Så att, men kan man då hitta på, här finns enormt mycket olika saker då. Man kan köra trumpeterna ser vi då, där ska vi se. Man kan då koppla ihop det med den där onda, ska vi se. Och så ska man kunna köra den här, nu kör jag på low här tror jag då på den där. Nej, det gör inte att jag kan köra low där, så kör jag strings i low så. Så. Vi kan byta kompa, vi tar ett rumba kompa ser vi sådär, så kan man köra lite rumba på det viset.
faktiskt. Det finns mycket, mycket roligare. Det är ju då kan man köra en bossa nova. Så, då, så kan man ju ställa om transponering om man vill det, om man tycker det är kul. Så där. Och kör den där. Så kan vi då byta instrument här borta då. Ska vi se. Vi tar trombonen sen vi då. Hon, saxofon. Vi tar saxofonen sen vi då. Ingen saxofon. Jag åker av sustagna på trompeten tror jag till och med. Vi kör. Man kör trumpeten igen då utan rymdklang som är det då, eller så stang då. Ja, ni hör lite med rymdklangen här nu när jag kör där och så blir det lite eko så där då. Så, att, så kan jag köra solovillin här så då. Jag försökte köra lite av vintern och Vivaldi då. Det kan ni höra på min YouTube där då. Magnus Wikvist 6888 då. Under då Yamaha C605. Och Elektroner skriver då Vivaldi Largo vintern där då. Och på 8 så att det räcker nog att skriva Vivaldi Largo eller sånt där kanske. Vad vet jag, vintern. Så Magnus Wikvist 6888 så borde den komma fram då. Så att, ja men som sagt var det finns mycket där piccolo flöjt till exempel då. Så att, nu har tiden gått ut för kväll och nu kan inte jag spela någon mer nu. Men jag hoppas att den här demonstrationen har varit väldigt kul och rolig för att den får höra ett retro keyboard ikväll nu då. Yamaha heter då PSR60 det där keyboardet då. Så att, det är väldigt speciellt det här keyboardet, ja, det är väldigt roligt. Jag hade nog tur faktiskt att jag råkade komma på att jag skulle radera den där videon på 35 minuter där som jag gjorde ikväll här då, mellan de här videorna då. Det tas för mycket minne då, så att, men som tur var så kom det där med pickwolf lite med på slutet då, för det var det sista jag gjorde här nu då, så att nu är klockan över 10 här nu då, så nu kan inte jag köra rummet här nu då, för att i och med att det är söndag kväll då, hade det varit fredag eller lördag kväll så kan man köra lite extra sådär då, men nu är det söndag kväll och folk vill sova när klockan efter 10, speciellt just då i och med att det är måndag imorgon då, måndag, fredag, lördag, söndag, eller måndag, tisdag, onsdag, torsdag och fredag blir det, heter det ju, och sen blir det då sen blir det då sen, ja då, ni vet ju själva då, efter fredag kommer ju lördag och söndag, jag verkar inte som jag visste om det nyss här, men ja, men det blir så lite kortslutning igen ibland. Men i alla fall så att nu har ni fått höra på det. Här finns ju en jävla massa programmering på det här keyboardet. Och så finns det ju massa kul saker vi kan göra så här. Ja, så gör vi så här istället. Vi köper så. Så kan vi ju komma så här istället och slippa fjompa med en ficklampa här. Det blir bara konstigt. Man ser ju här en massa programmeringar då. Tape saver. Just tape saver. Det finns ju sådana här output här. Vad fan så sjutton. Är det sådana uttag på den också? Kolla. Oh shit. Kolla. Tape save in och out. Det verkar som man kan savea till tape där. Kolla. Det är samma som det var till MC600 där. Att den sänder, när man sänder då till... ja, det här som att programmet och sådär midi-data också då. Det var alldeles då, alldeles när midi-data kom där och sustain-pedal också faktiskt. Och sen där borta är det då faktiskt då, EXP-pedal där då. Det är volympedal till och med där och aux out, left to right och DC-en in där då. Så jag vet inte om det är lucka för, jo det till och med, jag känner att det är lucka för batteriet till mun där då. Helt otroligt faktiskt. Det är, och sen har jag då notativitet här också då. Jag hade en vansinnig tur när jag fick tag på det här keyboardet. 500 spänn fick jag där för det, och så är det rena det som hittat alltså. Så det är ju, alltså vilken röta här då som fick tag på sådana här keyboarder så pass tidigt i historien då. Så att detta lär ju vara ett bland de
Bland de några av de första keyboarderna som gjordes då, då på 80-talet här då. Jag vet ju inte nu hur många som kom före denna då. Men det är väldigt spännande. Så Steinpedal och MIDI. Just det där tape in och tape out då. Det hade jag på save to tape. Eller tokassett och fromkassett hette det på MC600. Och det har jag sett på HS8 och innan så kom det där på 86-87 eller vad det var då. Så att det verkar vara samma sak på denna då ju. Det visste inte jag. Så att man kan loda då så att det innebär att jag kan köra det till den där CD-brännan som jag har under här då, audio CD-brännan, så jag ska spara på CD om jag vill då. Sådana här programmering man kan göra, man kan köra solo, rekord, back, playback och orkestra, rekord och shortbass, rekord och playback och sådär. Så man kan bygga så kompgrejer och inspelningar här då som musikprogrammet då, så att det var mer än vad jag har tänkt på faktiskt då, så att jag har inte provat de sakerna ännu då, så att här kan man då se att är ju rätt många, ja, det finns ju många eller flera stycken olika instrument ju då, så att man kan köra med här då, så att då, och sen här då har vi den här gruppen där det här man har den här stereo symfonik då, det som då blir motsvarande då så bara heter symfonik på de här elorglarna som kom då på 80 och 83 där då, så att den där kom lite senare till med, i och med att det är keyboard då, så att keyboarderna blev ju extra utvecklade kanske då mitt in i 90-talet där, då liksom då, så att, men sen hände ju mycket då sen in i 2000-talet där då, så att jag tänker mig då just den här, de här PSR 9000 och Pro 9000 och Taigos 2, 3, 4 och 5 och sen kommer då Yamaha Genus Workstation. Den här då så står där bakom då, den köpte jag på min 50-årsdag, det har jag sagt 100-tals gånger då. Och den har jag visat många bilder på, det visar på förra videon till och med också där då. Så att, här finns det något man kör transpersikationer. Här då symbolen, här var den här. Det är precis exakt samma symbol som på FS30 som jag på jobbet där då. Så FS30 som kom 1983 där va. Så har vi handklapp också ska följa. Ja det låter så vi måste med. Ja, det är kul så att ja, man, det, jag tycker det, ja, sen har jag en polare i Halmstad då som jag pratar med idag då, så att han har en annan sorts Yamaha, det kom så väldigt många olika Yamaha-modeller och sådär, så att där kan ha varit en bland de större modellerna om man säger så, som kom tidigt då liksom, för sen så utvecklas det fram och fram steg för steg och sådär. Där har vi kompdelen då, man ser olika då, så att vi får lyssna på med lite mer komp sen en annan gång sådär, så att men det, antagligen så finns det väl säkert någon annan på YouTube som kör massa saker på de här säkert, det skulle inte förvåna mig, så att YouTube är helt fantastiskt tycker jag, det finns jättemycket stort utbud där på massa roliga saker där som man kan gå ut och lyssna på då, så att det är, ja, som sagt, det finns jättemycket. Jag lärde mig att rita 3DM där då, så att väldigt roligt. Jag skrev Barenci Marcello 3D-painting eller sådär, typ så tror jag att det ska komma fram då, hans bilder då. Han är jätteduktig på att måla och glasförmål och ting. Skulle jag bättre än att måla av just det här förmålet, säger vi, i en foto på den där, så skulle han lyckas precis då. Han är ju, så att jag skulle inte se någon skillnad på hans målning och den där tror jag. Så att han är jätteduktig då. Så att ja, men du har sett lite grann om det. Och där har vi då headphonet också på den där då, så att det kanske ni undrar över. Ja, så att jag visade det också. Så att, men det här har som sagt, ja, så att då har ni sett lite grann om då Yamaha PSR, eller PSR 60 då, så att ett retro keyboard. Så att jag vill önska att allt gott och ha det bästa allihop och tro på själva. Det är viktigt med självförtroende. Ha det bra nu allihopa. Jag avslutar med den här vyn över keyboardet så här då. Så att hej hej.